Vad är det för Sara som du gör? Hur är hon? Vad har hon för, så att säga, personlighet? Ja, jag skulle nog vilja säga att hon är ganska rak och kompromisslös och står för det val hon gör. Och ja, jag tycker, eftersom jag har gjort Carmen, så kan jag ibland tycka att det är en Carmen-kvinna på sätt och vis i vår tid. Det är väl så jag tänker lite grann. Mm, hur menar du då? Just det här med den raka vägen och att inte joddla så mycket fram och tillbaka, utan hon talar om vad hon vill och vad hon tycker, och så ser hon till att genomföra det till 100%. Mm. Och hennes förhållande till män? Ja, det verkar ju vara ganska vidsträckt, eller i alla fall känslomässigt. Jag vet ju inte så mycket hur det har varit så, men hon är ju en passionerad personlighet, och det hon älskar, det älskar hon, och det hon inte tycker om, det låter hon vara. Vad har varit det svåraste med att arbeta med den här rollen? Först och främst är det musiken nu som man ska svälja. Den är inte så värst komplicerad egentligen, men det är ändå ett ganska fragmentariskt material som innehåller väldigt mycket, om man säger så. Och det tycker jag är fantastiskt. Anders har verkligen gått in med hela spektrat av konstnärlighet, toner, färger. Och det kräver väldigt mycket av oss att ta fram det. Mm. Och rent, så att säga, i historien, gestaltningen av henne? Ja, eftersom vi nu befinner oss i krigets Tyskland, så att säga, så är det naturligtvis ett känsligt ämne, och det berör en ju väldigt djupt mänskligt, och det skapar mycket funderingar faktiskt. Mm. Vad kan du själv ta fram hos dig själv när du arbetar med den här rollen? Ja, det är väl en viss karisma åtminstone, och jag vet, jag höll upp hennes memoarer häromdagen, för jag fick faktiskt dem av min mormor och morfar 81, och med en bild på henne med den klassiska gesten som jag faktiskt själv också gillar ibland. Och då tänkte jag sådär, tala om för mig, vad vill du att jag ska berätta om dig? Och det enda jag kunde se var energin och elden, och det tänker jag försöka ägna mig åt. Med att göra den här uppsättningen, den här rollen, den här operan överhuvudtaget? Ja, det är nog att kombinera den här musiken, alltså att utmana mig röstligt och också sceniskt. Jag tror att det är att spänna sig i alla ledder, så att säga. Det här är ju en roll där du har egna föreställningar om hur den här personen var innan. Hur har det påverkat ditt sätt att arbeta med den här rollen? Det är speciellt, för att i det ryms naturligtvis mycket vördnad, ödmjukhet och respekt. Både för Sara som inte längre finns och för hennes efterlevande också. Och först och främst får man ju försöka suga in och se vem hon var så mycket som möjligt. Men nu tror jag att jag också känner att nu måste jag låta henne vara. Och bara ta in det här som jag brukar göra med roller. Som om jag inte vet någonting om dem. För att kunna leta i mig själv. För jag ska inte imitera henne. Det var hon bäst på själv, så att säga. Det har hon skrivit också. Men försöka komma in i andra dimensioner. Mm. Så att du måste frigöra dig från, ja, den riktiga Sara? Ja, faktiskt. Det måste jag göra just nu, känner jag. Vad hoppas du att publiken ska ha med sig när de har sett den här föreställningen? Åtminstone lite tankar och funderingar. Vi ger inget svar, men det är viktigt att vi berör. Det är alltid viktigt, tycker jag, i konsten. Att man berör, skakar om, når folk. Och att det öppnar för egna funderingar. Vi har alla val att göra varenda dag i det stora och det lilla. Och det hade hon, och det har vi alla faktiskt.